Hej! Ursäkta att jag stör mitt i maten. Ja. Vem är du och vad gör du här? Jag heter Jonas Ridderström, kommer från Östergötland och tävlar med en soppa här. Aha, ja, den har jag sett här ute, en grönsakssoppa. Precis, en grönsakssoppa som har ett lite av ett symbolvärde också, just det här man pratar om sopplunch. Som en handling många gånger där man ska hjälpa människor som inte har det lika bra som du och jag. Vi kommer nämligen ifrån stiftsgården Vårdnäs i Linköping som drivs av Svenska kyrkan. Och då fick vi en idé av att göra en soppa som både ska vara en östgötsk snabbmat. För det finns väldigt lite snabbmat. Vi är duktiga på att göra fin mat av våra råvaror, men lättillgänglig snabbmat är lite nytt. Och så blev det lite spännande när vi ändå kläckte soppan, så att det här finns en stark koppling till soppköken och de utsatta människorna också. Så att vi blir den här går i produktion, så kommer en del av avansen att gå vidare till Stadsmissionen också. Det var ju en fantastisk historia, verkligen trevligt tänkt. Så den kommer att gå i produktion oavsett hur det går ikväll? Ja, det är våran plan att den ska göra det. Den ligger i en serie av tre olika soppor som ska gå i produktion. Ja, det är spännande. Väldigt spännande. Ja, jag hoppas att du får en trevlig middag och önskar lycka till då. Tack så mycket. Tackar.